Studentannoteringar är en inlämningstyp där studenterna ska rita eller markera eller anteckna i ett dokument som du som lärare har bifogat. Du hittar om du väljer inlämningstyp online och sen så väljer du att du vill göra studentnoteringsinlämning. Och därefter behöver du antingen välja en fil som finns i kursen eller ladda upp en fil. Jag väljer att ladda upp. Och det är inte mycket mer inställningar att göra för det här. Det går inte att göra plagiatkontroll utan jag bara väljer att spara och publicera den. När uppgiften är färdig så vill jag väldigt varmt rekommendera att du väljer att du vill se den i studentens vy och att du testar så att den verkligen funkar som du har tänkt dig. Och så här kommer det att se ut för en student. Studenten får min lilla hjälptext här uppe. Och studentens uppgift är sen att välja ett markeringsverktyg. Markera ord i texten och skriva en förklaring. Och jag hade också bett om en illustration så då väljer man som student målarverktyget och lämplig linje och sen går det bra att rita. Och det sparas bara genom att klicka på bocken. Och när studenten känner sig nöjd med sina annoteringar är det bara att rulla längst ner och välja att skicka uppgift. Och jag som lärare, jag ser studenternas noteringar i SpeedGrader. Precis som jag brukar se saker i SpeedGrader så ser jag här vad studenten har skrivit och markerat och ritat. Och jag kan sedan rita vidare eller skriva en kommentar här. Och det här kan användas på olika typer av textdokument, Word-dokument och PDF-dokument. Och det kan också användas på bildfiler där studenten ska rita vidare på bilden. Men om det är allra första gången dina studenter gör en uppgift av den här typen så skulle jag rekommendera att du också lägger ut en övningsuppgift innan du kommer till de examinerande uppgifterna. För det här är inte helt självförklarande, men det är ju inte så väldigt svårt när man vet hur man gör.